Jag vet att det är stor skillnad mellan min mans arbetsplats och min egen. Men jag vill ändå inte klaga. Jag har det rätt bra egentligen. För jag har två underbara barn, en bil, en gammal men trevlig villa och en hund. Vad kan man mer begära? Nåja, köket är kanske inte vad Konsumentinstitutet skulle rekommendera. Men jag är vant med vid det. Man får göra det bästa med vad man har. Ja, oj, tvätten. Jag vet förstås att vi lever i ett modernt tryck på knappensamhälle. Och ingen skulle vara gladare än jag för en ny spis eller en tvättmaskin, men sånt kostar ju pengar. Ni tror väl inte att min man själv betalat de tekniska grejerna på kontoret? Vi har förstås sparat lite grann. Och det är ju klart att vi vill använda våra pengar till något ordentligt, det tycker hela familjen. Jo då, jag ska erkänna att köket behöver en renovering. Det behöver fräschas upp, förnyas. Ja, just nu så pratar jag med min man om det. Men jag måste nog sluta nu så vi hinner till köksutställningen i tid. Ja, jag säger vi, för barna ska med förstås. Det här är en familjeangelägenhet. Den här gången var det Bengt som kom för sent. Han blev fast i trafiken och kom 10 minuter före stängningstiden. Man hinner ju inte se så mycket på 10 minuter, men eftersom vi ändå var där så fick vi göra det bästa av situationen. Ja, det är faktiskt inte varje dag man köper spis, frys och tvättmaskin. Och få golvet omlagt. Allt på en gång. Och det gäller en massa pengar. Praktiskt taget alla våra besparingar. 10 minuter. Åh, jag som aldrig tar mindre tid på mig än en timma när jag köper skor. Den där är ju jättekul, en rymdspis. Man trycker på en knapp och zoom, man äter frukost på månen. Vad i hela världen är det där? Det är ett automatiskt tidur, men ställer in det så här. Sen slår spisen till och från av sig själv. Det är ju precis vad vi behöver. Pappa, titta! Vilken jättebra antenn! Det är ingen antenn, det är en termometer. Den här sticker man in i köttet som ska stekas och den här ansluter man till spisen. Så ställer man in temperaturen och när det är färdigt så hörs en signal. Ja, väldigt vad du kan då. Det är bäst att vi skyndar oss så vi inte blir inlåsta. Hallå! Hallå! Vänta lite nu här! Oj, nu har vi råkat illa ut. Instängda och ingen vet att vi är här. Tänk om vi måste stanna här hela natten. Asch, det är inget att oroa sig för. Bengt räknar ut allt precis. Han ringer portvakten och så blir vi utsläppta. Ja, det är verkligen tur att vi har en ingenjör i familjen. Men det är inte så lätt att få tag i portvakten. Vi måste tydligen stanna ett tag. Jag ringer om en stund igen. Mm, så bra då. Kan vi titta lite till? Hallå där borta, kom hit och titta. Det är stenkul, en köks-tv. Ja visst, om ditt favoritprogram är rostbiff. Annars är det här Husqvarna bygg-in-ugn. Den kombineras med den nya drop-in-spisen med 3 plattor i rad. Och vreden placerades så att små klåfingriga barn inte kommer åt dem. Titta! Ingen skarv i silen! Vad är det för fördel med det då? Jo, den blir ju lättare att hålla rent, särskilt som botten sluttar så att allt avfall samlas där nere. Men lilla gumman, det vet ju alla människor. Men vad som är bra är att man kan få ner grytor och stora fat. Och så är den ljuddämpad. Och så har den en ny typ vattenlås av plast. Och se, så rymligt och snyggt det har blivit. Mm. Och så är den från Olofström. Hur vet du det? Men det vet väl alla människor. Ole dole doff, Hinke lane koff. Vad håller du på med? Försöker räkna ut vilken av dem som är frysen. Men varför öppnar du inte och tittar efter? Det skulle göra det alldeles för lätt. Så det är det Husqvarna vill med kyl, frys, sval och torrskafferi. Att göra det lättare när det gäller förvaring av mat. Du kan förstås flytta om skåpen om du vill. Och lägg märke till hur väl de olika Husqvarna-produkterna passar ihop.
Du är fantastisk, pappa. Hur vet du allt det här? Ja, jag vet det, helt enkelt. Bengt, jag vill skiljas. Alltså? Ja, jag har just träffat någon som kan diska, skölja och torka disken både fortare och bättre än du. Ja, det är inte underligt att det blir kärlek vid första ögonkastet. Men tyvärr, älskling, får du nog hålla till godo med mig. Husqvarna diskautomat står än så länge bara på vår önskelista. Så snygg och så duktig. Jag vet att du är djupt förälskad i den, men tycker du inte att du överdriver lite? Vad inte får ni, jag bara tittar på golvet. Är det inte snyggt med ett enfärgat golv? Så känns det så behagligt. Kom här ska du se, så slipper du krypa omkring på golvet. Det här är Forshaga golvplast. Den heter Safir. Det finns många olika färger att välja på. Den är behaglig och tyst att gå på, har korkunderlag. Och passar faktiskt överallt. Inte minst i kök. Här är en annan kvalitet med gjuteunderlag. Den har färger som passar bra till sanitetsgodset. Och den är absolut vattentät. Därför är den särskilt lämplig i badrum och tvättstugor. På tal om tvättstugor, du, titta här. Vad är det? Det är Forshaga nya väggplast som kallas opal. Bra överallt där man slabbar med vatten. Kom in med och titta så förstår du bättre vad jag menar. Så fint färgerna går ihop. Titta så mjukt och smidigt plasten böjer sig. Man kan knappt se skarven. Det här är något nytt också. Vilka roliga mönster och färger på pärstavsplattan. Den som är så praktisk och hållbar som stänkskydd och bänkbeklädnad. Klara, färdiga, gå! I med smutstvätten! I med tvättmedlet! Vrid på vredet så går det av sig själv. Under tiden manglar jag och manglar. Oj, jag glömde torka automaten. Har du blivit alldeles snurrig? Avbryt mig inte. Det är roligt att tvätta så här. Och fort går det. Ja, här är det planerat så att man spar både tid och energi. Maskinerna gör jobbet. Pappa vet bäst. Ja, det är all tur att vi har en ingenjör i familjen. Jag är ledsen att göra er besvikna, men det är inte för att jag är ingenjör. Då är det för att du är en naturbegåvning. Fel igen. Därför att jag var här igår och tog reda på allting av en mycket skicklig konsulent. Fusk, Pelle, där. Från och med nu ska jag lita till min kvinnliga intuition. Jag börjar känna mig som Alice i Underlandet. Titta bara ett sånt kök. Ja, jag tror jag tar det med mig hem. Jag står inte ut och kommer hem till vårt gamla kök nu. Efter att ha sett alla de här underbara sakerna. Oj, oj, oj. Vad jag skulle kunna uträtta i ett sånt här kök. Att ha allt inom räckhåll gör en kolossal skillnad. Hemma måste jag antingen vara på tre ställen på samma gång eller ha åtta armar om allt ska bli klart i tid. Vilka härliga utrymmen att förvara mat i. Frys. Kyl. Torrskafferi. Och sval. Alla skulle veta precis vart de skulle gå. Men så mycket som vi tycker om mat skulle det nog bli ett oändligt skåpbetande. Tänk vad skönt att flytta över ansvaret på spisen och veta att resultatet alltid blir lyckat. Och Peter kan titta på sin köks-tv så mycket han vill. Vad som imponerar mest på mig är vrid på en ratt, tryck på en knapp och maskinerna gör arbetet. De enda knappar vi har hemma det är de som lossnat ur Peters kläder. Det är till och med lättare att sy i dem här. Allt går som en dans och det gör också våra fester. Det där före och efter en fest sköter sig liksom själv. Och det ger oss tid att roa oss med våra gäster.
Vad du än drömmer om, gör det inte. Det är ett trevligt och bra kök, men det passar inte in hos oss. Hur vet ni det, herr allvetare? Det är inte samma storlek och... Glöm det där. Förresten har vi inte råd med ett nytt kök. Och även om vi hade det så skulle vi behöva tala med någon sakkunnig. Ja, som den där experten du talade med igår. Det behövs inte alls. För jag vet precis vad han skulle säga. Han skulle säga... Det är mycket mer ekonomiskt att förnya köket helt på en gång än att göra lite i taget. Ni har ju sett vad den här utställningen har att erbjuda och vill veta hur ni ska förbättra ert kök. Ja, det finns så många sätt att inreda ett kök, men om det ska bli praktiskt så bör spis, diskbänk och kyl och frys ligga nära in till varandra med bekväma skåp och avställningsytor in till. Ja, vi kan ta ett par exempel. Om ni har kyl, frys, sval och skafferi här, en häll där, en byggnadsugn bredvid. Och med Husqvarna köksventilator och Olofströms rostfria diskbänk med plastvattenlås som anslutes till Husqvarna diskautomat. Den har precis de rätta måtten för att passa in i svensk köksstandard. Så ramar vi in det hela med Stars målade köksskåp och Forshaga golvplast. Alla Starskåp har standardmått och finns i flera färger. Och om ni vill kan kylskåpet byta plats. Perstorp silkscreen som stänkskydd och Perstorp laminat på arbetsbänkarna blir hållbart och lätt att sköta. Här väljer vi Starskåp i Oregon Pine som ger ett sobert intryck. Till vänster arrangerar vi regalserien på ett nytt sätt. Till höger en arbetsbänk, drop-in-spis med byggnadsugn intill, köksventilator och till sist en mörk golvplast. Ni är stenålders allihop. Jaså du. Ja, det är ni verkligen. Jag tycker vårt kök ska se ut så här. Kyl och frys där. Diskautomaten där. Där. Och spisen där. Byggnadsugnen där, tvättautomaten där, torktumlaren där och torrskåpet där. Och så jag själv i mitten. Och så 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Vad du än saknar, unge man, så inte är det fantasi. Det är några andra saker ni bör veta. Som köksspecialist kan jag hjälpa er på många sätt. Råda er. Föreslå utrustning och inredning. Ordna inköpet av det. Föreslå olika sparplaner. Ge er ritningsförslag. Åta mig hela ombyggnadsarbetet med installationer och allt. Men först måste jag få veta hur just ert kök ser ut nu. Sedan lämnar jag alla upplysningar till Husqvarna Star Arkitektservice som gör ritningarna. Sedan kommer alla hantverkare in i bilden. Snickaren, målaren, rörmokaren, elektrikern, mattläggaren och... Det är nog ingen idé att vi fortsätter. Jag kan säga redan nu att det här kommer att kosta åtminstone dubbelt så mycket som vi har råd med. Ni kan spara och låna med Handelsbankens nya dubbelsparlån. Här, läs den här. Vad gör ni här? Ja, vi blev inlåsta. Jaså, men varför ringde ni inte till utställningens portvakt då? Det gjorde vi, men han hade tydligen inte kommit hem än. Nej, nej, var bor han? I Haparanda kanske? Vet ni inte att klockan är 10:30? Halv elva? Nej. Nej, men vart har tiden tagit vägen? Ja, vart tiden har tagit vägen, det vet jag inte, lilla damen, men vart ni ska ta vägen, det vet jag. Om ni tar era kläder och följer med mig så ska jag låsa upp. Jag antar att det inte är någon idé att jag värmer middagen. Det är väl ingen som har lust att äta nu. Men jag gör väl det i alla fall. Vad är det Bengt läser? Spara en, låna två. Det låter bra om man bara kan klara det.
Vi kan klara av det. Hur då? Det är faktiskt ganska enkelt. Ni spar så mycket under en period på 10 månader. Och ni kan låna lika mycket. Efter en period på 15 månader kan ni låna 1,5 gång så mycket. Och efter en period på 20 månader kan ni låna 2 gånger så mycket. Allt ni behöver göra är bara att gå in på banken och sätta in en viss summa varje månad. Finns det inga bestämmelser om beloppets storlek? Jo, inte mindre än 50 kronor och inte mer än 500 kronor. Och på det får ni naturligtvis en bra ränta. Vad behövs det för säkerhet? Det behövs ingen alls. Ni betalar tillbaka lånet i samma takt som ni sparat. Det verkar för bra för att vara sant. På 20 månader kan vi låna dubbelt så mycket som vi sparat. Men för oss skulle det räcka med 10 månader. Vi spar så här mycket. Och lånar så här mycket. Och så har vi ju redan en del på banken. 10 månader. Jämfört med den tid vi redan väntat är det en dropp i havet. Eftersom vår köksförnyelse är en familjeangelägenhet så är vårt sparande det också. Alla vill vara med. För att det skulle bli lättare fick vi ett häfte med påminnelsekuponger. Vi har fäst kupongerna på vår kökskalender för att komma ihåg våra inbetalningar. Och så sparade vi. Och medan vi sparade planerade vi. Och rådgjorde med vår vän köksspecialisten. Och månaderna gick. Vi klarade det. Tiden gick mycket fortare än vi trodde. Och nu har vi fått vårt nya kök. Att få ett nytt kök är nästan som att börja ett nytt liv. Och tänk att ha mat hemma jämt. Tänk att ha köket ordnat så att allt är så nära till hands. Och att kunna ha ordning och reda i alla lådor. Och att få så praktiskt inredda skåp med flyttbara hyllor. Och att det finns plats för allting. Och att få så snyggt och rymligt under diskbänken. Och så trivsamt det. Och veckotvätten har faktiskt blivit ett nöje. Min arbetsplats är precis lika modern som Bengts. Allt går så mycket lättare nu. Nu har söndagen blivit en riktig vilodag, framförallt för mig. Och att samlas till söndagsmiddag är nu något som vi alla längtar efter. Och ingen behöver vara hemma och passa grytor och pannor. Ugnen klarar huvudrätten, frysen desserten. Och alla trivs i köket nu.
Det är till och med roligt att diska. Nu är det minsann ingen konst att få diskhjälp. Det blev inte bara en förnyelse för köket. Jag tror det har förnyat oss allesammans.